Tja, det är jag som är Keyyo. För ungefär ett år sedan så hakade jag på trenden med att återskapa ryska profilbilder. Och den videon uppskattades så mycket. För att som sagt, av alla videor som fanns där ute på internet så fanns det ingen tvätt äkta ryss som hade gett sig ur i den djungeln. Until now. För att de där bilderna, believe me, been there, done that. Okej, och för er som inte vet eller förstår vad jag pratar om, man ska inte dra alla över en kam, jag vet. Det är någonting med kombinationen ryska människor, profilbilder och Facebook som inte riktigt går ihop, så att säga. Och förstå mig rätt, jag klagar inte på det fenomenet, jag är otroligt tacksam för att det är så pass fascinerande. Så idag tänkte jag utmana mina gener till det allra yttersta och försöka återskapa bilderna så gott som det bara går. Nu kör vi! Alltså, jag vet, jag är ordlös, stum, och det är jag inte ofta, må ni tro. Jag har sett en hel del konstiga grejer i mitt liv, men... det här, då kommer definitivt topp 3. Jag undrar verkligen vad hon hade för avsikt med den här bilden. Var det att förföra någon? För i så fall har hon lyckats. Och Olga här har ju någon korsetthistoria och väldigt höga klackar. Men det ska vi nog kunna se till att lösa. Och tyvärr så var det ju ett tag sedan jag själv var ute och jagade. Så det här får ju ersätta hennes krage, om det är okej för er. Jaha, ni andra då? Vad jobbar ni med? Okej, och toalettpappret. Hon ser ju liksom inte glad ut heller. Hade jag inte heller varit om mitt toapapper var på väg att slut. Okej, 1, 2, 3. Och där har vi min nya profilbild på Facebook. Sorry hörni, alltså jag kommer inte kunna fixa det här. Jag måste vara helt här med er. Eller, så här, jag kan ge er ett försök. Men inte uppe på min spis. För att jag är ensam hemma. Och jag tror ingen kommer höra om jag skriker när jag inte kommer loss från den här. Och jag tror inte att, hej, jag har fastnat från en kastrull. Kan ni komma och rycka ut? Låter som en vettig anläggning för 1-2 att komma hit. Usch, jag har ju ganska svettiga fötter också. Ja, det här är ganska ont så vi gör det så snabbt som möjligt. Okej, 1, 2, 3. Wow, vad hon har gjort sig fin. Det där är för fasen Ariel. Ser ni inte likheterna? Jag har ett lakan här, jag ska göra min sjöjungfru svans utav. Vänta, varför håller hon i en död skalle? Har hon hittat den på havets botten? Alltså förlåt mig, jag måste vara helt ärlig, men jag har ingen död skalle. That's not really my cup of tea, om man säger så. Men jag kanske kan ersätta med en sån här ljuslykta. Och så kan jag photoshoppa in en dödskalle sen. Det blir bra, va? Sen så har jag den här som kan ersätta kronan. Så får jag inte glömma det här bandet. Som ska ligga så där sensuellt ner. Ooh, can you get me boys? Okej, nu kör vi. 1, 2, 3. Alltså damn! Jag hade varit en smashing sjöjungfru, ska du veta. Smashing. Ja, alltså jag nämnde ju att det här med att samla på dödskallar inte riktigt var mycket att poppa. Men detsamma gäller nog faktiskt yxor. Också tyvärr. Jag får försöka kompensera med den vassaste kniven jag har här hemma. Så har jag tagit på mig en glittrig festblåsa. För att komma upp till samma nivå som ladyn här. En ros på det. Och sen så är det väl bara att smila. Okej, 1, 2, 3. Så där hade jag kunnat leva ändå. Jag är nöjd. Sådär ja, det var allt från mig den här veckan. Om ni tyckte om den här videon, så you know what you gotta do. Tryck gärna på tummen upp för då blir jag jätteglad. Glöm inte heller att kommentera och prenumerera. Och så ses vi nästa vecka. Är ni med på en big bang?